Kommer han? Det borde varit en träff det där. Och där han död. Tack så mycket! Jag tänkte bara att det tog så långt lugnt från början. Från vitalågan också. Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen och det här är The Hunter Call of the Wild. Dagens request har kommit från Kicker Gull G som ville att jag skulle jaga turkey, kalkon i Silverage Peak eller något annat land. Och det blev då Nya Zeeland, tänkte jag. Jag streamade för ett par dagar sedan twitch.tv/figgen och då köpte jag den här bussan, ska vi se. 20 gauge double pipet shotgun som vi kör med idag. Kalkon då, det ska finnas runt hela den här floden. Så att det är egentligen bara ut och börja leta. Har satt klockan på 5. Vi skulle kunna börja med det där som ett litet point bara. Hittar vi något annat, ja då tar vi det också. Det är några jätter som har varit jätteroliga här och gått förbi. Jag tycker jätterna är ganska ointressanta om jag ska vara ärlig. Har ju också kaniner. Någonting vi har framförallt är den här. Och den gör typ att kalkonerna svarar om de är i närheten. Sjuan här så har vi den för att stoppa in i truten. Och det gör så att kalkonerna kommer. Men vi ska se om vi har någon feed zone här. Där har vi en turkey 06-09. Det är då alldeles strax. Självklart för att det är jag som börjar regna. Tycker om The Hunter? Glöm inte att tumma upp klippet och lämna gärna ett förslag till vad jag ska jaga nästa gång. Den är nidzonen 16.30 in... Ja, okej. Okay. Den här är nidzonen jag hittade nu. Det var 16.30. 06. Där var också 16.30. Det verkar vara lite blandat. Men de ska vara här och äta ibland i alla fall. Mitt mål idag är ju faktiskt att få tag på en diamond kalkon. För det ska vara ganska lätt, men jag har inte lyckats än. Högsta jag fått är på 4, tror 4,5. 4,6 är diamond. Jag får första svaret. Vad trevligt. En hane. Där har vi han. Han är ju jätteglad över att höra mig nu. Maxen guld. Vi ska gömma oss i den där busken. Nu kan ligga här. Jag tog det vägen igen. Nu vad han håller på. Det var trevligt att se han också. Där kommer han. Det låter som han inte är ensam. Det är något som går bakom oss också. Hello. Det låter som det är väldigt mycket som tassar. Han skrämmer där nu. Är det jätter, tror. Det var det. As. Störde mig. Mycket jätter där uppe. Undrar om jag skrämde kalkonen nu också. Varför det? Där har vi han. Sätter den på 25 meter. Vi har 22an istället. Ja, dagens första. Och så börjar någonstans. Det som är bra med 22an är att den är väldigt tyst. Och innan man kan skjuta ett par liksom. Det var en silver. Han är total kör den här stackaren. 3,9. Bara 4 är guld. Har vi en hona här. Det är inte lika intressant. Men ett djur just nu. Det blir alldeles tese när de hör den där. Jag hoppas på att kunna... Här kan jag sitta. Frågan om vi ska byta till 22an. Eftersom den är lite tystare så slipper vi skrämma iväg dem varje gång. Där har vi henne. Vi får sätta livet till nu, I'm sorry. Då har vi ett skott där för the good measure. Ska vi springa iväg och byta vapen faktiskt.
Så vi kan ta dem på lite längre distanser. Smack. Brons. Andra skott. Han var redan död när jag sköt andra skottet. Okej. Okay. Rätt i näbben. Bland annat. 35 pellets träffade. Så det är ändå bra. Okej. Okay. Back to the house. Så då kör vi Zarza 15. 22 long range. Heter den long range? Och long rifle heter den. Till och med. Det är long range. Och den här är väldigt dämpad. Den här är väldigt tyst. Så jag tänkte vi går upp här. Ska vi se. Vad var det för tid på dig då? Det borde funka där. Men då får vi lite längre range. Och turkey är ganska enkelt att jaga. Just på grund av att de blir så jädra tokiga av callers. Jag tror det är enklare nästan att jaga fågel i IRL också på med callers. Jag vet inte. Att de är mer ljudbenägna. Jag bara killisar nu. Jag tänker, alltså mina hjortar och sånt, de brölar ju också och håller på. Men, ja, men på något sätt så får jag bara för mig att fåglar går igång på sång ännu mer. Det är bara en killisning. Strategin jag har just nu, det är att jag vet ju att det finns en feedzone här. Det där är väl gott, va? Ja, det var gott. Och så går jag ett par meter och sen så gastar vi den här. Slutligen vi höra någonting. Jag tror vi kan bygga en liten byggnad där också. Vi har fått lite torn i alla fall. Och det passar ju så bra i och med att vi ändå ändrade till 22an. Ett trappsteg där som inte kom upp för. Vi kör lite spaning. Tänker det här i kalkon så är det väl de här små skogspartierna. Nu har vi suttit still här ett tag. Nu har vi faktiskt en kalkon. Se om den svarar då. Där har vi någon någonstans. Fram med kikaren. Där ligger du. Minor. En guld i alla fall. 50 meter. Inga problem. Andas. Och poff. Kula. Så. Första skottet satte jag tydligen. Det blev inte ens någon märke. Men jag satte det i den här väggen. Det är ju jättedumt faktiskt. Men där hörde ni också hur tyst den här 22an är. Det är så bara flupp, flupp. Och sen är det klart. Borde man guld. Det är en guld. 4,3. Första skottet träffade tydligen i... Eller andra skottet träffade i huvud. Och det träffade i bröstbenet. Oh well. Dark brown. Dagens största. 4,3. Tänker att vi tar en liten vandring här längs ån. Vi kommer inte gå över den för vatten. Jag kan också ibland gå över stora mängder fallow deer. Vilket inte gör bara för att jag sa så. En liten hona. Hej hej. Har du någon grabb med dig? Där har vi en grabb. Hör du grabben, har du lust att komma hit? Jag hoppas han blev glad nu. Jag undrar om det är hans spår det här. Det var hon. Tycker ibland så tjänar man inte på att ha maximalt inzoomat, utan om man bara har lite grann så här. Bara kolla så här efter silhuetter på ridges, kanter. Kanske gick åt något annat håll. Vinden ligger ju direkt åt han liksom.
Eller cykla ner mot den här honan. Vad är det där då? En liten kvist. Han gobbar där uppe. Fortfarande, eller bakom där. Där är hon i alla fall. Kan det vara en 75 meter där? And she's dead. Ja. Det är en hona liksom. Det spelar ingen roll. Men det var inga bra träffar. Men man skiter ju oftast i träffarna på de här. För det är godkänt ändå. Det räcker ju bara att ha ihjäl dem. Frågan är nu var den där karn tog vägen. Hallå? Nej, längre upp här i alla fall. Mer deo. Farbror kalkon verkar ha gått åt helvete. Vad fan? Nu ska vi se. Nu fan kommer du hit, ser du. Vet inte riktigt hur långt bort han är. På minst 100 meter. Gräs och skit. Här någonstans är han. Här har vi en warning sign för kanin i ryggen på oss. Där har vi. Såg ni det röda? Han är precis där. YOLO. Fuck. Se till att man har laddat vapen också när man ska skjuta. Jag tror fan jag missar. Ja, det där var ju tacksamt ändå. Men vad fan, vad dåligt! Skärp dig nu, figrig. Det här är bara pinsamt. Inte träffat jädra skit av faktiskt. Han borde vara minst en guld den här nissen. Jag får bara hitta han. Mitt otroligt. Det är det. När de flyger självklart så är hagel bättre. Då är hagel supreme. Kalkon är ju väldigt enkelt att jaga. Man är inte idiot, vilket jag var där. Hade ju inget säkert skott, ändå så sköt jag. Så tvekar jag med omladdningen och grejer. Jag antar att du har gått upp här. Och så tar bara spåret slut. Fan. Kommer han? Det borde varit en träff där. Och där han död. Tack så mycket. Jag tänkte bara att det tog så långt lugnt från början. Från vitalågan också. Ja, det här är ju lätt en guld. 4,4. Vad var den andra? 4,3 va? Så att you're dead. Det är jättebra träff, men det räknas tydligen. Då fortsätter vi. Vår promenad. Bam! Fan, vad jag missar då. De lurar mig, de jävlarna.
Jag tänker, här borde man ju, alltså nu blev det kanin helt plötsligt, men här borde man kunna lägga i sig bakhåll. Vi ska testa så att vi ligger här en 20 minuter. Jag är på toa lite sånt, se om de dyker upp. Se, vinden går åt det här hållet. Lägg oss här borta. En till håla, va? Ja. Här är en liten buske. Hopp, då är vi osynliga. Och så väntar vi lite. Låter väl som en bra idé. Det är en timelapse på himlen eller något. Jag hör dem inte. Jag hör däremot en kalkonjävel. Två stycken. Where you at, boy? På med Dion så går vi och tar dem. Det börjar bli så här otålig också. Jag har hållit på en timme och sex minuter. Jag vill säkert flytta på sig bara för att jag älgar iväg här. 7-9. Då är det ingen diamond chans på han. Jag är en 7-9. Kom över vägen. Jätter. Fan. Inte därför jag är här. Där har vi han. Ett askaxig jävel. Jag vet inte om jag träffar något av dem där. Nej, det är något. Ja, hagel hade varit att föredra faktiskt. När de flyger. Nu slås jag bara ammo och är helt okoncentrerad. Så vi stannar där för idag. Det blev ju ändå några. Och vi sköt mest där vi var ute efter. Ingen diamond idag heller. Men jakten på diamond kalkon kommer fortsätta en vacker dag. Kära tittare, vad tyckte ni om det här avsnittet? Lämna gärna en tumme upp om ni tyckte om det. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Och som sagt, lämna ett förslag på vad jag ska jaga härnäst i kommentarerna. Så tackar vi Kiki Gugge för det här förslaget. Så får ni en riktigt bra dag. Ha det gott nu. Hej då.